kommer, den kommer. Put you go. Det är jag. Säg hallå till kamera. Tjena. Ska den droppa av på boken? Ja. Jävlar. Säg tjena till kameran. Hallå. Fortsätt bakom busken. Går bakom där. Bakom containern. Han är ute uppe. Jag träffar. Han har ingen batteri. Nej, spring och slå folk. Ja, många. Har du något annat då eller? Nej, det är hemma. Vad fan. De andra hamnar är på slutet och tre stycken dog direkt. Klockan 12. Hej, gillar. Klockan 3 och dig. Klättra upp där. Hej, vart är andra? Vart är alla andra? Så jag kan ni bara springa runt 402 för mig själv. Precis framför dig. Tja. De flesta, tre stycken dog direkt förut. Va? Alltså vad många är. Alltså jag går runt så här, ja. Nej, akta, det är is där borta. Alltså, någon borde kanske stanna kvar här. Nej, det är ingen som stannar. För fan, kissnar det.
Okej, jag går dit, ja. Typical terrorist. Johan, du går där, de sitter där. Oh, jävlar, det var nära kinden där. Lugn nu, boys. Hey, låt mig springa över dit. Jävlar, det var någon som var jävligt nära att skjuta mig rakt i ansiktet. De brukar gå dit. Ja, då ser du lampan. Såg du lampan? Det var en lampa där nyss. Jo, den där. Den där. Är iller! Det var du som sköt var förut. Ja, det var när jag träffade. Men du träffade han rakt i huvudet. Fett nice. Ja. Headshot. Nej, men du bara skjuter på om jag är i vägen. Ja. Du bara skjut. Jag dodgar alla skott. Du som du är. Hej, du kör med pinnen du. Ja. Men du tror inte det. Är du träffad? Ja. Vad fan? Oj, nu ställer jag Anders. Här, tung beskjutning. Johan, upp i fönstret. Jag faller inte upp dit. Ja, ni behöver den här snart. Fan, du missar också. I campern. Jag kom igen när jag kom in. Jävlar, har du missat alltså. Och så du är lag med dem, eller hur? Ja, det är det. Du såg huvudet, va?
Ja, alla är träffade. Jag tog alla med. Jag tog det 4-5. Jävlar. Tog du alla de här kulorna?